Vem är bakom kameran? Oliver! Ja. Oliver! Jag är fortfarande kvar här. Och du sa ju någonting innan vad folk borde göra som tittar. Vad var det? Ja, tumma upp videon! Vad ska vi göra idag? Trappen i skåpet. Trappen i... Nej! Nej. Lämna ni skåpbilar! Ska vi lämna skåpbilar? Till vem? Är det någon som ska få skåpbilar? Du! Nej. Vi ska hämta en ny skåpbil. Äntligen! Och jag har en liten överraskning till mamma. Va? För jag tänkte så här, vi ska inte bara åka dit och hämta den, utan jag tänker ni får hänga lite här så får vi se vad som händer. Va? Daddy got a surprise. Mm-hmm. Men då ska jag stanna här. Ja, men alltså hänga runt här så får vi se hänga vad som lite händer. Här så får vi se om det händer något. Ska du visa? För det är därför du sitter och pillar lite med tummen ifall folk undrar. Nej. Ja, du har klämt den i bildörren. Ska du visa vilken det är? Så vi har båda barnen klämt tummen i. Får se. Men det är inget äckligt. Men vet du, det är nog lite smuts på ett nagelband eller någonting. Vi kan bara pilla bort det. Ingen fara. Lunis är ju i en väldigt känslig ålder just nu. Det är jobbigt. Mycket känslig i kroppen. Mm. Du är i den ålder nu. Du blir... Ja, vad ska man säga? Ja, du fyller 6 i alla fall. Mm. Nej, men det är mycket känslig. Du utvecklas ju. Om du blir din person, du får starkare personlighet. Du kommer fräsa och skrika mer åt mamma och pappa. Åh nej, kan man göra det mer än vad du gör? Men ni får hänga här lite, så får vi se vad som händer. Spännande. Men häng runt lite här. Ja, men jag blir lite pirrig. Ja, får vi se vad som kommer. Uh-huh. Va? Härligt. Mm. Oj, oj. Om jag hade haft min lista, då hade den här suttit, för det var på min lista. Ja. Och nu sitter inte den här. Och vet du varför? För att listan är borta. Varför är det du som har snott den? Nej! Säg på riktigt, nej, är det du? Nej! Nej, men allt är faktiskt färdigt bortsett från såna här små skitgrejer. Den här får herrgårdsköta dit efter fotograferingen. Annars vet du, kommer någon som hyr på Airbnb. Komma så här. Ja, Lisens tändare. Ja, vad kommer hända sen? Att de kommer stämma oss. Ja, stämma oss på massor pengar. Alltså du bor ju inte i USA. Nej, och sen är det tack och godnatt och det är en bomma till Airbnb sen. Därför måste den här sättas dit. Mm. Ja, men häng här, kolla runt. Vad är det som kollar runt på? Ja, kom, vi går så. Ja, men vet du vad du kan göra? Pilla bort dem där. Stod det på din lista? Vilka? Nej, det gjorde du inte faktiskt inte, för då hade jag missat. Då tar jag dem. Ja, så. Bra. Ska vi pilla lite? Nej, fy fan. Vill du pilla lite tänderna? Nej, det är jättelugnt. Nu är vi under korkeken. Mm. Det här man reflekterar när man har varit en riktig idiot. Står du här under då? Ja. Nej, men det känns som att saker börjar ordna upp sig. Mm-hmm. Jag trodde inte vi skulle ha någon gender reveal. Ni som såg förra videon vet vad vi pratade om. Jag sa ju att vi får ju komma tillbaka nästa vecka. Liksom. Nej, men alltså det är inte kul, Jonna. Alltså. Nej, ja, men vad jag försöker ju. Det är ju inte så att jag hindrar. Jag vill också veta. Det är inte ditt fel. Jag och Liv, jag har bara jättepanik. Nu kommer det bli av. Ja. Det kommer fotas imorgon. Det är typ färdigt. Det är städat. Du ska få skåpbil idag. Ja, det är otroligt. Ja. Det är lite Ja. Ja, men det är lite så. Så jag tänkte medan vi väntar kanske att du vill spela lite bandy. Ja, jättegärna. Lommolack. Ja. Nu är det meningen att du ska försöka rädda dem. Mm. Ja. Men vet du, det gick så fort att det lät så här. När den åkte förbi mig. Ja, du, och jag var fascinerad av det. Ja, du ska ju försöka rädda den. Ja, men det är blott och lite svårt att se. Nej, men... Alltså, hör du att det liksom... Det swooshar förbi. Ja, och det smäller. Nej, nu är det bra.
Nej men du ska ju inte akta dig för bollen. Men jag är ju bollrädd för helvete. Så går jag in i mål då. Mm, men då får vi byta klubba. Ja. Nej men. Ge mig till boll då. Ja. Den var bra, den var bra, den var bra faktiskt. Nu kommer gravidhormonerna. Vad gud som på mig. Det var bra, baby. Jag tänkte så här. Skåpbilar är inte där lite. 90-tal. Nej. Men du har inte köpt den. Då blir en lack alltså. Ibland behöver man hjälp att välja rätt bil. Ja. Skåpbilen är borta. Nej. Jo. Nej. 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 En liten skjuts bara. En skjuts i skåpbilen? Ja. Okej. Okay. Hoppa in. Det känns som att man inte får åka såna här bilar. Alltså att det liksom... Du får åka i den, jag lovar. Jag är för billig för att sitta i här i. Nu ska du ha högre tankar om det själv. Nej men fattar du, känner inte du så? Nej, faktiskt inte. Kolla. Är det en sån som har paraply? Ja, kolla. Det är det som är nice. Åh, jävlar! Ja. Välkommen in. Det är som en flygstol. Åh, kolla! Det är liksom fluffmatta. Det är mycket gravidhormoner idag. Jag märker det. Barnen stannar hos Olivia. Ja. Mm. Men du följer med. Jag kommer följa med. Ja. Då stänger jag till här. Ja. Känns det bra nu? Mm. Jag kände så här. Ska du hämta en skåpbil, då måste du åka dit med stil. Det här är ju en stor grej för dig. Hur länge har du inte velat ha en skåpbil? Ja, jag jättelänge. Ja. Alltså inte riktigt hela mitt liv, men jag skulle kunna ändå säga väldigt länge. Exakt. Ja. Och då kände jag, då måste vi göra något speciellt. Jag tror att du försöker göra nu, hämta det coolaste av det coolaste. Så att jag bara, nej fast vet du vad? Den där skåpbilen var lite för liksom, eller så är jag bara jätteglad att du ska åka skåp. Nej, det tror jag inte. Det är du inte. Jo, det är jag. Okay. Jag tycker den här var ascool. Känner du vad skön den är? Ja, verkligen. Så har du liksom skärmar här och allting och paraply. Mm. Ska vi inte åka längre? Vi ska byta chaufför. Du kan inte köra den här. Nu är det dags. Nej, men det, nej. Det är dags, Jonna. Där. Show no fear, Jonna. Jocke, nej, alltså. Nu ska vi se. Dra ner den där. Dra den mot dig. Och så trycker du ner den. Exakt. Där. Right. Så du ska hämta skåpbil, fröken? Ja. Härligt. Om vi kommer fram. Du vet, hon är livrädd att åka med mig på riktigt. Igår beskrev hon hemfärden från Stockholm som en åktur i Helix. Men hon gjorde ju det på riktigt. Hjälper du till? Nu ser jag den också. Ja, du ser den. Ja. Jag ser den. Kolla. Håll inte på. Det där är ju en Jonna-bil. Ja, kolla levet. Alltså, titta. Som en lite fnittrig tonåring. Kolla. Alltså, ja. Varför är det så jobbigt? Ja, men ser du inte? Alltså det är ju en snygg, ja. Snygg skåpbil. Alltså när man säger skåpbil tänker man inte på det här. Nej, exakt. Alltså.
passar i den. Det passar jättebra i den. Rick, nu är det en riktig morsa. Riktig morsa. Alltså folk på förskolan kommer bara, vad är det sant? De kommer bli så avundsjuka. Nej, släpp ut mig! Jonna! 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 Det där är ju också svinbra. Ja, riktigt coolt. Mm. Nej, men vadå? Mm, alltså, testa sitt här då. Otrolig. Inte riktigt det ordet jag tänkte, men... alltså, det är en helt okej bil. Jag hade nog inte valt, alltså, jag tycker den är lite klumpig, men jag är jätteglad för din skull på riktigt. Jag tror aldrig jag sett dig så här glad. Nej, jag är jättenöjd. Alltså den är ju ascool. Du ser väldigt skeptisk ut. Nej, men alltså, jag kan inte läsa av det. Nej, jag håller mig helt utanför. Jag är genuint jätteglad för Jonas skull, men jag kanske inte själv förstår tjusningen. På det här samma är också svinbra. Ja, på samma sätt som hon kanske inte förstår tjusningen med mig och bilarna där borta. Nej, det gör jag verkligen inte. Alltså den är ju stor. Vi kommer ju inte få plats med den på parkeringen, men det gör ingenting. Vi får ju plats i bilen i alla fall. Vadå inte få plats på parkeringen? Vi kommer ju alltså hemma. Ja, men Jonna. Men det gör inte mig någonting. Det gör absolut ingenting. Det gör ingenting att vi inte kan använda den parkeringen som är våran. Var ska vi parkera då? Nej, men älskling, du kan ju använda den. Jonna, nu är det äntligen dags. Mm. Det är dags att köra ut den. Mm. Ja. Yeah. Kom igen nu. Fuck. Du är så jäkla taggad, eller hur? Ja. Ja. Det är dags. Finner inga ord. Jag känner mig verkligen som en biroll nu. Det existerar lite i bakgrunden. Jag är perforin här bak bara. Jag finns här, men... Ja. Alltså man sitter liksom för min buss. Skönt. Skönt va? Ja. Ja. Jag skulle få en liten present. En liten? Ja, en liten present. Jag har fått dricka vid ett väldigt, väldigt speciellt tillfälle. Ja. En liten roligare kristall. Det är kristall, vet du? Japp. Yep. Du får inte ge den till han. För han har inte stöttat ditt bilköp, så skit i han. Tänk dig nu. Nu önskar du att du också hade köpt en skåpbil. Du kan ändå inte dricka den förrän du har ploppat ut ungen. Ja. Men det, tack, ja, det snälla. Varsågod. Nu måste vi ha en bild här med dig. Ja. Det här kommer ju vara den gladaste bilden hon någonsin har tagit. Det tror jag också. Alla bilder med mig, vet du. Det här är helt gone nu. Det här. Kolla. Nu lever du. Nick. Nu rullar vi. Hej. Nej, men det jag gillade på riktigt var att jag kunde gå från framsätet hit bak. Det kan man ju inte i en vanlig bil, utan då får du ju klättra. Här kan du bara gå över. Alltså det var utrymme, det var gött, det måste jag säga. Det gör vi. Sköt om det nu. Det är samma. Vi hörs, Oliver. Jocke. Nu ska vi åka skåpbil. Snyggt. Jag ringer till dig. Ja, gör det. Vi hörs då. Stort grattis. Ja, men kör försiktigt. Stort grattis. Ha det bra. Grattis till oss alla. Ja. Wow. Det är nästan som att få ett barn till. Visst? Är det som du alltid har drömt om? Är det så bra? Men du vet jag inte än. Jag måste liksom åka lite mer, bara med om vissa situationer liksom. Då vet jag. Ska vi iscensätta en bilkrock? Nej, men inte en bilkrock här. Men typ så här. Barnen måste vara med, man måste höra när de skriker, man måste liksom, ja, packning, åka långt, men just nu alltså, guld. Vi hör det bra, vi är bak i skåpet, då vill jag vara med av någon krock. Men det känns bra, på riktigt. Däremot känner jag på mig att jag kommer inte få sitta i någon av de här platserna, utan... Du är tillbaka. Ja. Bebis, där du sitter. Lunabell, Lionel, Jocke. Nej, det är ju så ordningen kommer vara.
Barn! Skåpbil! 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 Är det här det häftigaste du har sett? Va? Ja. Den är fin. Är den fin? Ja. Är den så fin som mamma fick det att låta? Vart är din plats då? Har du valt någon? Det är väl där va? Bakom mig? Nej. Längst bak. Ja. Jag kommer inte orka gå längst bak för att sätta på dig bältet hela tiden. Fast jag, min plats är här. Det har varit en vit idag. Va? Det har varit en vit skåpbil idag. Ja, en vit skåpbil, men vi kanske gör om den till svart. Är du taggad? Mm. Är du taggad? Ja! Ja! Va? Skåpbil! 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 Då hämtar jag era bilstolar då. Ska vi åka en tur med den? Vi ska åka en tur. Wow. Tycker du verkligen det? Alltså jag tänkte att den skulle vara svart. Det hade ju varit ännu mer wow. Mm. Men den är ju wow. Det ser ut som att den är sport... Är det sportversen eller? Att det var ett tjuv. Det var en hemlig... Hemlig grej som man kunde öppna. Du skämtar. Titta. Vart? Det var allt. Vad är det här? Det här är ju svart. Om man kunde dra så, om du stänger kan jag visa dig, den kunde man dra så, och då hade den stängt och öppnat! Oh my god! Oj! Jävlar, vilka säten, eller? Ja, men den är ju, alltså det var skönt att sitta i den, det måste jag erkänna. Så där ja! Ja, det är den ju. Vill du också ha skåpbil nu? Ja, nu vill jag faktiskt ha skåpbil. Alltså, jag tänkte att den skulle vara skitstor och lite så osexig och otymplig, men den här var ju kompakt. Den var asfet. Du har dragkrok! Ja, jag vet! Det var ju det jag behövde. Jättebra! Jag ser! Nu stäng inte den där! Nej, men det blir klart vi inte gör. Jo, det är det första jag ska göra. Nej, vi kommer inte göra det. Okej, får jag bara ta mina topplar? Jo, men här var några tjugbröd. Här var det något kul. Det var faktiskt skitfan. Här. Jag säger hej då till er här. Ska inte du med och åka skåpbil? Nej, jag stannar faktiskt. Skåpbil. Jag vill låta er tillsammans få njuta av den här upplevelsen helt själva utan mig. Ja. Nej, det är för att jag kommer ju få sitta bak. Ja, det kanske inte är så roligt i och för sig. Så, jag vinkar er hej då. Ja. Ha kul på tur. Tack så mycket. Skåpbil, ja. Hur kan du öppna din dörr? Hur kan du öppna våran dörr framvis då? Det ska vi se sen, det går inte när man kör bil. Vänta, vart ska vi? Vi ska åka en liten tur. Så får ni säga nu vad ni tycker om den då. Vad tycker ni om bilen? Jättebra. Hur bra, 1-10? Ja, 10. Mm. Vems bil är bäst nu då? Mammas eller pappas? Mamma. Ja, då bara det jag ville höra. Tänk att ni får plats med kompisar där bak också. Ja. Men vi kanske ska ha kalas och det är väldigt många som... Vill du ha kalas i bilen? Nej. Nej. Alltså, ibland är det så att man brukar hämta väldigt många. Och då kan vi ha så många som det är, så många stolar. Du kör ett barn där, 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 ett barn där. Ska vi hem nu? Ja, nu ska vi hem. Fast du åkte jätteliten. Ja, men jag lovar dig, du kommer få åka med den fler gånger. Du kommer åka den här så mycket. Ska du åka med den imorgon? Ja, och nästa dag, och nästa dag, och nästa dag. Men tänk så bra att... Ska du lämna mig med den här på skolan? Ja. Wow, det är coolt, Lunis. Men jag har inte att det turen redan ska vara slut. Nej, det är jobbigt. Jag skulle kunna åka när ni vet det. Ja, jag med. Jag känner exakt samma. Nu ska vi se hur jag öppnar då. Stockholm med den här. Ja, där vill jag med. Nu öppnar jag era dörrar. Hallå! Coolt va? Ja. Berätta för tittarna vad vi tyckte då. Jag tyckte att det var jättebra. Mm. Det var den bästa turen jag någonsin. Tyckte att det var den bästa turen någonsin. Vänta, stäng. Öppna. Vänta, vänta. Nej. Det var den dörren. Precis. Var ska man öppna? Nej, nu var det fel av mig att jag lärde er den där knappen. Känner jag.
får jag öppna min dörr? Nej, men nu har du redan öppnat dörren. Nej, men titta. Ja, men nu är den stängd, men nu är det för att vi är i bilen. Men du sa att det här var den bästa turen någonsin. Får jag gå bak bara? Ja. Jag säger det, de är helt liksom stixiga, de är pirriga. Det killar lite i magen, va? Ja. Ja. Vi säger hej då till gänget här då. Hej då! Hej då, tack! Nej, alla ska öppna samtidigt! Tack för att jag tittat på den här videon, vi ses snart igen. Ja!